6256 eller 6282. Beräkna konstanten C om vi vet att y är lika med 10. Så har vi y är lika med 10 och sen x är lika med 2. Så har vi a där. Y är lika med c multiplicerar med x upphöjt till 2. Y är 10. Sen c vet vi inte, vi ska räkna den. Så vi har 2 upphöjt till 2, x är 2. Så har vi 4c. Dividar, är lika med 10, dividar vi med 4, med 4. Så C är 2,5 eller 2,5. B. Då har vi I är lika med C dividerar med X. Då har vi I som är 10, C dividerat med X är 2. Multiplicerar båda led med 2. Ekvationslösningen om det här, allting det här. C är lika med 20.